vi gick i affären och så skulle vi köpa dricka. Och så var det då en tant som kollade på mig jättemycket medan jag stod och valde dricka. Så till slut gick min vän och bara, ursäkta, kan jag få låna din telefon? Och hon bara, för det? Och sen min vän bara, för att jag tänkte ta en bild på henne. Då kan du titta på henne när du kommer hem också. Den är klockan. Ja, jag bara. Hej, jag heter William. Hej, jag heter Carolina. Och vi ska svara på frågor du aldrig vågat ställa till en människa med CP-skada. Vad menas med CP-skada? Har alla samma? Alltså, för mig är det att det sitter mer i benen. Men alla har ju inte samma. Nej, jag tror det är lika för mig också. Liksom nervsignalerna har ju tuffare att ta sig ner i benen, om man säger. Ja, så känns det typ så. Alltså, jag tycker det känns som typ alla har typ en sämre sida. Min är höger. Ja, jag tror min är vänster. Så CP-skada blir mer en förkortning för cerebral pares. Och det är ju någonting också med hjärnan typ. Det kopplas. Jag tror att det har att göra med att alltså, nervsignalerna ut i musklerna inte riktigt når fram. Älskar vi ha CP-skada, men vi har ingen aning vad det betyder. Vad är den vanligaste fördomen mot personer med CP-skada? Att man inte har en personlighet, utan man bara är sin CP-skada. Man är ingen annat. Alltså ja, man... men det är väl lite som med ADHD och allt annat. Att folk... Alltså, har du en CP-skada så blir du CP. Alltså, jag tror nog att folk tror att vi är dumma i huvudet. Ja. Alltså, det känns ju som att de pratar med en så konstigt. Hur mår du idag? Ja. Allt bra med dig? Man ska liksom tycka... En jävla bebisfrust som om man vore ett jävla barn eller någonting. Jag stör mig jättemycket. Man bara, så snälla, vad sysslar du med? Jag är typ 21. Är du bortskämd? Ja, nej. Det beror på, det beror på vad folk ser som bortskämd. Alltså, jag kanske är typ lite lat då i så fall. Och typ ta hjälp med något jag inte behöver som jag kan göra själv. Men typ orkar inte hämta någonting. Så kan jag bestämta gå hem för det istället. Så vet man att det går fortare. Ja, men jag orkar inte. Jag skulle inte säga att vi är mer bortskämd. Nej. Än det enda jag kan känna, det är väl att morsan och farsan är lite överbeskyddade. Ja, så känner jag verkligen också. Som nu när man skulle, åh, ska du åka tåg själv? Hur ska det gå då? Ja, men det löser sig. Ta det lugnt. Hur fick du din CP-skada? Jag föddes med min CP-skada. Samma för mig. Men det som är väl att blev någon form av syrebrist under morsans graviditet. Kan du köra bil? Yes, det kan jag. Jag har ingen körkort men jag kan ta. Jag kör ju med handreglage. Jag gasar och bromsar och blinkar och sådär med handen. Och så svänger jag med andra liksom. Vad tycker ni om folk som säger jävla CP till någon man är arg på? Jag tycker det är jävligt onödigt, helt ärligt. Fast jag tror inte man vet vad CP är. Jag tror det är därför som liksom man säger det. För att man förknippar det med att CP är där man dum i huvudet. Jag tror också det, men det blir som att det är något svärord eller någonting. Och det är det ju inte. Och nu är det här en... Alltså funktionsnedsättning jag har. Och det är först och främst inget svärord. Absolut, jag håller helt och hållet med. Brukar det sägas liksom när ni gick i skolan? Ja, faktiskt, jag hörde det flera gånger. Nej, det gjorde de inte i min klass. Först och främst så börjar du googla. Och sen så tänker du på om du ska använda det eller inte. Ja. Är det svårt att dejta? Ja, lite grann. Det är liksom... Jag provade göra två olika Tinder-profiler faktiskt. Jag gjorde ett test. Ett där rullstolen syndes och ett där inte syndes. Och utgången kan du ju lista ut själv. Nej, men det var, alltså, folk är rädd för funktionshinder som syns. Alltså, jag tror det är lättare för tjejer när det gäller detta än för killar. För tjejer verkar ha för mycket mer... krav, han ska vara längre och han ska vara det här och han ska vara så här. Medans killar, det känns inte så. Inte för mig i alla fall, det har gått väldigt bra. Nu har jag ju kille, men det har inte varit några problem. Men William, hur kändes det när du gjorde de där två? Eller det var senast jag bara testade. Jag tänkte, nu ska jag se vad som händer. Fick du mest meddelande på din andra och så inga typ på den andra. Ja, nej, så illa var det inte. Men jag märkte skillnad, jag märker. Kan jag säga. Det var sjukt ändå. Har du ont någonstans?
Alltså, ibland kan jag få kramp i benen. Det är sällan, men det händer och då gör det extremt ont. Det spänner sig liksom där bak, typ. Alltså, det är sånt att jag kan börja gråta. Men det är inte så att jag går runt med det hela tiden, utan det är bara ibland. När jag var yngre så hade jag ju problem med höfterna. Så jag har gjort 3-4 höftoperationer. Vanligaste felet folk gör när de bemöter dig? I skolan och sådär, då var det mycket att framförallt lärarna faktiskt pratade med assistenten istället för att prata med mig. Så jag vet inte vad någon gång när jag liksom, hörru, jag sitter faktiskt här, du kan prata med mig. Det är jag som ska göra läxan ungefär. Oh my god, samma med mig. Alltså en gång så var jag i affären, då hade jag också med mig assistenten. Och då pratade hon i kassan med assistenten. Alltså jag blev så lack. Jag la tillbaka sakerna och gick därifrån. Man för jag känner liksom, det är jag som betalar. Men ändå pratar hon med assistenten. Vad fan är det här? Ja, men det, ibland så tror jag att folk blir lite rädd för att prata med en på vis. För att man sticker ut lite grann. För jag gillar inte typ när folk, vad säger man, typ, fan heter det? Alltså typ går ner på huvudet eller vad fan heter det? Men det känns lite förminskande, alltså, för att jag vill att de ska stå upp, för jag ser dem, jag är inte blind. Det känns som att de pratar med ett barn, typ, när de går ner så här. Ja, precis. Och så du vet, kan jag ta på mitt knä, typ, och bara, ah, hur mår du? Ja, det är det värsta jag vet. Hur är det att sova med en CP-skada? Alltså, tänker de då att det skulle vara problem att somna, eller...? Alltså jag tror de menar typ om det är typ stör en i sömnen, typ om det spänner någonstans eller gör ont någonstans. Men jag sover skitgott. Inga problem för mig heller. Så. Kan ni få barn? Ja, jag kan få barn. Ja, det tror jag kan också. Det är inga större problem. Jag tror att många undrar för att vi sitter i rullstol och typ inte kanske har den kraften. Men jag då, när jag ska få ut mitt barn så får jag nog göra kejsarsnitt istället. För jag har inte den kraften att ta i så mycket för att få ut barnet. Det kan väl vara, jag vet inte hur du har det med spänningar och sånt där. Att, ja, att det kan... och lite spasmer typ. Ja, precis. Hur mycket förstår du av omvärlden? Lika mycket som en som helst. Jag förstår lika mycket som alla andra. Ja. Så det var en... ja, speciell fråga. Har du blivit mobbad på grund av din CP-skada? Oh my god, ja. Ja, det har jag verkligen. Jag har varit ganska förskonad från det. För att jag har nästan drivit med mig själv. Än andra har fått chansen att driva mig. Men absolut... har man fått lite blickar och sådär? Alltså jag blev mobbad i skolan när jag var yngre då. Då kunde folk titta eller skratta åt mig och kalla mig så här grejer. Typ bara, alltså ditt CP och sånt. Det var tills jag började gymnasiet, så det har varit väldigt länge. Och det gjorde så att jag skämdes över min CP-skada så mycket så att jag vill inte komma ut med det på nätet eller någonting. Det är ganska nyligen jag har kommit ut med att jag har en funktionsnedsättning. Så innan försökte jag alltid dölja, typ inte visa sig i rullstolen. Nu när jag har kommit ut med det så känns det så skönt och nu känns det bara, men låt er göra det då om det är så jävla roligt. Det kommer alltid finnas folk som tycker och tänker, men så länge du är bekväm med dig själv så är det bara att köra. Precis. Är det fult att säga CP-skada? Vad brukar ni säga att ni har? Alltså, jag tycker inte det är fult. Jag tycker att alltså, det beror helt på hur man säger det. Ja. Vissa kan ju säga det på ett elakt sätt tycker jag, men det är jävla CP. Alltså, ja, men lite så. Och... alltså lite dryg ton typ för att göra en ledsen. Ja. Men vissa kan ju säga det. Alltså, jag kan säga det till mig själv. Typ, på min Instagram-bio heter jag liksom CP-prinsessa. Men då menar jag så här. Men typ chilla så roligt. Ja. Men vissa ser det negativt. Det är klart man kan säga CP-skada. Ja. Inga problem. Det är mer bara liksom hur man säger det och vad man pratar om. Mm, precis. Är det många som glor ute på stan? Alltså, oh my god. Ja. Alltså, herregud. Så det värsta jag vet är typ när jag är fikar. Ja. Alltså man fikar, man sätter sig, köper en fett god typ kladdkaka eller någonting. Ja. Och så där bak står den typ en bitterkärring. Mm. Och typ, alltså man bara snälla, ser du Beyoncé utan är alltså bakom mig eller vad är grejen? Ja. Det är det värsta jag vet. Alltså,
glå inte på mig. Alltså jag känner mig så taskig. Men vissa gånger när barn har tittat på mig typ så här, och verkligen glor, så kan jag glo tillbaka så här, typ så här. Och vissa gånger typ så här, tjejer i min ålder så här glott, jag bara, så glor jag tillbaka och så sen kollar de bort. När det är barn då brukar jag liksom, tjena grabben, hur är läget? Bara för att försöka få dem att förstå att man är normal. Men absolut så har jag tittat tillbaka. Jag har aldrig sagt till så, men det var en vän till mig som vi gick i affären och så skulle köpa dricka. Och så var det då en tant som kollade på mig jättemycket medan jag stod och valde dricka. Så till slut gick min vän och bara, ursäkta, kan jag få låna din telefon? Och hon bara, för det? Och så min vän bara, för att jag tänkte ta en bild på henne. Då kan du titta på henne när du kommer hem också. Den är klockan. Ja, jag bara, hon bara, nej, det är ingen fara. Typ hon bara, sluta glo då. Känner du dig begränsad? Kan du göra precis vad du vill och följa dina drömmar? Jag skulle nog säga att jag känner mig begränsad lite när det gäller det här med att jag har assistans. Och det går så mycket på hur många timmar man har hela tiden. Ja. Och så man typ begränsar sig av hur mycket klockan nu, hur mycket tid har jag kvar. Ja. Alltså, typ så här. Och det är så sjukt. Ja, det är så jävla jobbigt. Men det är så sjukt att du ska behöva fundera på hur många timmar du har kvar när du behöver hjälp. Det känns som att mitt liv går på timmar. Alltså. Ja. Men det kan jag känna om vi pratar jobb. För jag gick mellan de två senaste jobb jag hade nu så var jag arbetslös i drygt ett år. Och det kan jag känna lite att arbetsgivare blir nästan mer rädd för min skada än vad jag faktiskt kan. Står jag mot en kille eller tjej som kan gå och som har samma erfarenhet och samma kunskap, så är det kanske bara känsla, men det känns som att man väljer den enkla vägen och tar den som inte har en funktionsnedsättning. Ja, men det var som en intervju jag gjorde, då var man mer fokuserad på hur jag skulle ta mig upp för rampen till kontoret än att faktiskt, aha, men här är William, vad kan han liksom? Det har varit jobbigt, absolut, men det handlar väl mer om att vara säker i sig själv och inse att till slut så vänder det, vilket det gjorde. Önskar ni att ni inte hade er skada? Alltså det är många gånger det jag fast önskat det när jag var yngre speciellt och när jag var mobbad. Om jag inte hade den här CP-skadan så hade jag skippat det här och varit som alla andra. Men nu när jag har vågat komma ut med det då, så är det inte, så är jag glad över det. Annars hade jag kanske inte träffat de människorna jag har träffat idag och varit med om typ det här. Nej, men det blir lite så här. Hade inte jag haft den så hade jag inte, som sagt, upplevt det här. Eller jag hade inte träffat de människorna jag träffat, precis som du sa. Sen kommer det dagar där jag kände att fan, jag hade också velat åkt skridskor på en hockeyrink liksom. Mm. Eller fan, jag hade också velat kunna sprunga 100 meter. Eller vad det än är. Så det är klart att de dagarna kommer. Men samtidigt så är jag glad för min skada. För att jag inte hade upplevt det jag hade upplevt. Final words för de som tittar. Våga vara dig själv. Ja. Och Lena, de glor.